Godmorgon och varmt välkommen tillbaka till FantasyTube. Jag kommer idag berätta om det bästa verktyget som du kan använda i allsvenska fantasy det är Pelles Transfer Planner. Så jag kommer gå igenom lite hur det verktyget funkar och hur du kan använda det för att verkligen planera din säsong och lyckas i allsvenska fantasy ännu bättre. Är det så att du vill ha mer tips på saker som är gratis och du kan använda för att bli bra i allsvenska fantasy så lägger jag en länk här nere i en video jag gjorde förra året med lite tips på de bästa gratisverktygen. Jag lägger också en länk här under till Pelles Transfer Planner så du själv kan gå in, fylla i ditt lag och planera framöver. Planera inte bara för långt, det brukar vara min misstag. Eh, så jag kommer gå igenom det, jag kommer lägga ut det, men innan jag gör det så kan du passa på att bara tumma upp, prenumerera på kanalen, jag joina ligan. Allt är helt gratis och du får jättegärna supporta kanalen på det sättet så hoppar vi vidare och eh, det här är Pelles Transfer Planner. Eh, en riktigt bra, jag ska förklara lite varför. Längst ner här på fliken så ser vi här kan man eh, sortera sitt lag lite och välja vilka spelare man vill spela varje omgång. Man måste ju alltid ha fyra stycken på bänken, en målvakt och tre stycken utespelare. Eh, kikar vi här också så kan man också använda eh, Philips eh, schema som vi använder här på Fantasy-tuben. Riktigt bra det också. Man kan också lägga en önskelista med spelare som man vill ha in utifrån olika omgångar och så vidare. Det finns fler flikar, det finns även odds här som oftast läggs upp på Pelle som gör det riktigt, riktigt bra. Så det här är det bästa verktyget som du kan ha för att lyckas i allsvenska fantasy. Varför är det här så bra? Jo, om vi börjar här med spelschemat så är det ju eh, Filips spelschema som är riktigt bra färgkodad spelschema. Här kan du få en översikt på hur det ser ut här, för här ser du ju liksom omgång ett till 10 ser du att det kan vara dubbel, eller det är en dubbel tror du ser, eller ja, dubbeln i 11. Det kommer också, eftersom några lag kör en dubbel, kommer några lag blanka eftersom den matchen flyttas på grund av Europamatcher i, i omgång 17 här. Så. Du får lite överblick på säsongen, du ser lika, vilka lag, till exempel så här, Halmstad kanske du vill satsa på här, du ser att de har ett fint schema, men här någonstans kanske det börjar bli dags att lätta på dem och dessutom har du de inga spel, ingen match i dubben så det gör att man kanske vill avvakta lite med dem just då. Här finns också nedanför en sammanfattning över liksom streaks, alltså matcher, om man klumpar ihop dem, vilka streaks som är bra. Så jag tycker att det är en riktigt bra eh, schema av Filip, jag tycker att det är en riktigt bra transfer planner. och nu ska jag förklara varför det är så bra, för här kan man ju gå in. Du väljer ditt lag, du fyller i ditt lag. Om det inte är i bocken så ska du trycka i bootstrap så att det funkar ordentligt det här transferplaner. Eh, och eh, du trycker helt enkelt på länken i beskrivningen här under. Du gör en kopia av Pelles plan och så kan du gå in och planera ditt eget lagar. Här kan du se liksom att om det är så att jag väljer Törnqvist och Kashniki här i första så I första draften här så är det ju så att då kan ju de rotera hyfsat och då kan jag ju se vilka som roterar. Och så kan jag ju välja liksom när jag vill spela, vilken spelare och här kanske jag tänker om en men med jag satsar på guys, Kashniki, då byter man ju bara bock här så stryks de över och på det här sättet så ser du vilka spelare du har, vilka omgångar som det kanske är för mycket blått och där kanske du behöver göra någonting åt det. Det här gäller ju alla spelare och är det så att du inte vill liksom satsa på Santos direkt och inte spela Kalisir mot guys så kan du ju bara ändra det här också. Som ni kan se här så har jag just i nuläget två stycken vaskspelare här, två stycken 4,5-anfallare som inte kommer få någon speltid. Och i allsvenska fantasy så är det så att prisökningar det beror på ungefär vid 800 nya transfers in netto så ökar en spelare i pris. Prissänkningarna styrs av procentuell förändring så därför är det ju till skillnad från FPL bättre att ha spelare med ganska högt ägandeskap för då är det mindre chans att de sjunker. Men mer om det också i verktygen för jag gjorde också en video förra året som handlade om prisökningar i allsvenska fantasy. Som också för övrigt Pelle har listat ut eh, ungefär hur det funkar. Men eh, själva transferplanen här kan vi se se, kanske jag har här en liksom massa spelare så här och, och tittar liksom, AIKs schema, men här kanske det som liksom jag känner att, ja, men här kanske jag vill göra ett byte. Och är det så att jag vill byta ut Saletros redan här, då kan jag ju bara titta på de spelare som har ett bra schema i omgång fyra. Eh, och så tittar vi så här, omgång fyra, och vad kan det vara där? Vilka, vilka spelare kan man vilja ha där? Eh, kanske en MFF-spelare till som spelar mot Västerås SK, då går man tillbaka här bara och så fyller man i den MFF-spelaren som man vill ha. Så säg att jag känner så här, men Taha han har ju varit riktigt het och att börja starta matcher. Då kanske jag väljer här i omgång fyra att istället för Salétros ta, eh, ta Ali här så trycker jag in hans namn och så trycker jag på välj här och så jag kommer han upp här och så får jag en riktigt offensiv spelare mot ett riktigt offensivt spelande lag. Västerås SK där Malmö garanterat kommer göra några bollar, göra några mål. Eh, sen är det bara ångra, ta bort det om man vill så så sparas det här automatiskt på din Google Drive för du kommer behöva en Google Drive för att hantera det här dokumentet. Man kan också gå vidare här och kika hur det ser ut framöver. Och det jag gillar också här att i 11 här så ser ni att vi har en dubbel. Och här kan jag ju bara börja med som jag gjorde idag att jag började med att fylla i alla spelare som jag vill ha i dubbeln här. Till exempel Larsson, Stryger, Jägbe, Ståhl, Busanello, kanske Romeo, Layouni. Lite spelare som, är, som har en bra match i dubbeln. Och då får jag ju liksom fundera så här för är det så att jag vill piera bussen då behöver jag ju planera för det. Om jag inte ska dra mitt wildcard här strax innan så behöver jag ju planera lite för det för att få in så många försvarare som möjligt. Och Då kan jag helt enkelt lägga in de här och sen backa lite i transferplanen som jag gjorde. Och så kan man ju se här om en eh, Bussanello kanske jag kan ta in i omgång åtta för då spelar han dem mot Göteborg. Det är en bra match. Så Lajon och Johansson kanske jag kan se till att få in här när Layoune spelar borta mot Halmstad BK. Eh, och Johansson Det kanske ingen superbra match men det är klart att Pittas, jag behöver någonstans eh, friare pengar för att få in de spelare jag vill ha. Så är det så att jag vill parkera bussen då kan jag ju också börja planera och eh, jag försöker inte planera för lång tid i förväg. Men en buss behöver man alltså i alla fall ha några tankar från början. Och Dubbelspelare som jag som väljer från början då som kommer sitta hela vägen i till exempel Stryger eh, och Tomasen och det gör ju också att eh, Tomasen har jag ju, han kanske är, liksom är aningen sämre kanske till, än till exempel eh, Alamari, kanske man tycker, men han har ändå en dubbel och då kanske jag inte vill offra ett byte och då kanske jag tycker att det är värt att gå på honom från början. Om det är så att jag inte vill satsa på andra spelare i Elfsborg, kanske då de har liksom börjat att hålla nollan och så vidare då, så i så fall kanske jag vill gå på kanske Keepen Pettersson i kassen eller den som nu står vid det laget. Eh, men här kan ni se att jag har planerat lite inför att, nu ska vi se om ni ser här. Här kan ni se att jag har planerat lite i alla fall för att um, inför dubben och att parkera bussen. Är det så att du inte tänker parkera bussen um, eller så kan du ju bara tänka ut i den här transferplanen vilka spelare du vill ha. För antingen parkera bussen eller uh, dynamisk duo som det heter där du har trippel kapten, alltså triple kapten på två stycken spelare. Så du får ju alltså um, Fler kaptener, du får ju sex kaptener istället för fem stycken backar som kaptener. Så får du träff på dem till exempel om du tror på att Layouni eller Rygaard eller Nanasi kan vara där så ska du ju satsa på det. Men är det så att du vill parkera bussen behöver du planera inför det. Är det så att du bara tänker att du tar en dynamisk duo och satsar på två stycken triple kapten är det också ett jättebra alternativ. Jag har inte landat riktigt än i vilket eh, jag eh, Tänkte satsa på den omgången så, men jag, jag överväger båda och funderar i alla fall på båda så får vi se vart jag landar. Eh, man kan också titta, titta så här liksom och se liksom hur ser schemat ser ut efter så att man inte bara lastar på med massa spelare i dubben som man all, aldrig vill ha sen och det ser ju helt okej okay ut vilket kanske talar för att det är dumt att, att, att dra ett wildcard direkt efter eftersom många av de här spelarna har ganska bra matcher både i omgång 12 och omgång 13 så det talar kanske för att dra ett wildcard innan i så fall för det kan man också göra. Om det är så att du vill dra ett wildcard innan så får du ett helt nytt lag och du planerar inför dubben. Du behöver inte gå en minus för att få in de spelare du har och du kan dra den ganska nära dubben också. Lånelaget finns ju också men jag tycker med tanke på att det är flera eh, fler än en dubbelmatch så tycker jag att man känner bättre på att ta dynamisk duo eller dubbelkapten eller dynamisk duo eller parkera bussen. Eh, Två kapten hade vi förra säsongen det har vi inte i år. Här eh, kan du också planera vilka spelare du har och kan se liksom att om du har massa med spelare som dubblar då kommer ju ingen av dem ha här match i omgång 17 heller så det är ju så att om en, ett lag har en dubbel match då måste ju den tas någonstans från och här tas den ifrån omgång 17 och då kan du också planera inför den blank game weekend, eller om du drar ett wildcard innan för det ser ju ganska blått ut här också som ni kan se. Um, bra. Så det var i alla fall Pelles transfer Planner. Är det så att du gillar sånt här material så är det bara att tumma upp. Det är bara prenumerera. Eh, berätta hur du tänker göra. Berätta vilka spelare som du tänker, tänker satsa på. Berätta om du tänker dynamisk duo eller om du tänker... Eh, ja, dynamisk Eller om du tänker att du kör parkera bussen i Å11 eh, eller vad du nu kör. Jag och FBL Swee kommer också gå igenom det här precis som förra säsongen och göra en strategivideo där vi överväger för och nackdelar med de olika chippen och när man ska dra dem. Så det kommer komma på torsdag morgon. Det kommer också komma annat material. Jag kommer sända live med han som vann Allsvenskan Fantasy förra året, Mikael. Så missa inte det på eh, onsdag kväll att haka på oss live där runt åtta tiden. Så mer info kommer om det, mer video kommer och eh, är det så att du tycker att det här är bra, tummen upp, prenumerera. Annars så säger vi som vi brukar, fantasy inte är inte meningen med livet. Mm.